god morgon och varmt välkommen till Mohammad Fashemi som är professor i islamisk teologi och författare. Och Fatima Dobakil som är talesperson för Muslimska mänskliga rättighetskommittén. Välkomna. Tack. Mohammad, vi börjar med dig. Vad gäller bilder på profeten Mohammed och Koranen? Det finns ett bildförbud i islam och det gäller Gud. Och det är beroende på att islam uppstod i en miljö som var starkt politistisk, medan den islamska gudsuppfattningen är monoteistisk. Man framställer att islam och Gud inte kan föreställas i bild, därför att människan har en begränsad förmåga som inte kan omfatta Guds obegränsade väsen, så att säga. Det är så man uppfattar. Därför kan man inte föreställa Gud på något sätt. Det ska också tänka på att i den tidens arabiska halvö där hade man en bildstod eller något av staty föreställande olika gudar. Och det är starkt mot detta man polemiserar inom islam. Och det är det enda förbudet som finns. Så det finns alltså inget förbud mot att avbilda profeten Mohammed? Nej, det där gäller bara Gud. Men däremot när det gäller profeten Mohammed eller mänskliga varelser, så där finns inget sådant förbud. Men det har under historiens gång uppstått en del rättsskolor eller tolkningar där man har liksom fört det här vidare från Gud till människor eller profeter eller sånt där. Så att sett ur det perspektivet så kan man inte säga att det finns något förbud mot att avbilda profeten. Sen har vi ett avbildande och avbildande. Ja. Om vi går tillbaka till muslimsk konst till exempel, där finns föreställningar av Mohammed. Mm. Men där framställs han ungefär liknande bilder som vi har om Jesus till exempel, på ett väldigt förhärligande sätt. Mm. Medan de här karikatyrerna som vi har sett under årens lopp, de framställer honom på allt annat sätt än på ett förhärligande sätt. Fatima, vad tänker du på diskussionerna som har förts kring yttrandefrihet kontra då satiren efter det här attentatet i Paris? Ja, alltså för att lägga till det som Mohammed säger, så tycker jag att det här inte riktigt kanske alla gånger kan förstås utifrån religiösa termer. Alltså att det här attacken mot Charlie Hebdo har kommit att kallas för en attack mot yttrandefriheten. Och då måste man ställa sig frågan, vad sysslade Charlie Hebdo om? Vad står de för? Och de står för väldigt rasistiska nidbilder av araber och muslimer som man porträtterar som kvinnoförtryckare, som blodtörstiga, som osiviliserade. Man hade bilder på muslimska kvinnor i apliknande ansikten, gravida, där man hade en text om att de är socialbidragstagare, parasiter. Man har porträtterat svarta människor som apor. Alltså det finns ju liksom en röd tråd i att man sysslar mycket med rasistiska stereotyper. Och det är också det som har skapat väldigt mycket diskussion i Frankrike. Att det här handlar inte om yttrandefriheten, utan det här handlar om att man går över gränsen för det som är accepterat helt enkelt, eller oaccepterat då. Mm. Utan att säga någonting rätt och fel, så vill jag ändå bara till det att de har ju slagit även mot judar, de har slagit mot katoliker och de har slagit mot politiker. Så de slår ju vilt åt alla håll i den här tidningen. Mm. Bara för att ha det sagt också. Men varför blir reaktionen så stark när det görs en karikatyr av profeten Mohammed? Vad är det som det retar? Nej, men som du säger, att de slår mot alla. Om man tittar då, de slår inte jämlikt mot alla. Alltså, de franska muslimerna är otroligt marginaliserade. De lever i förorter som där det finns social ohälsa, ekonomisk fattigdom och så vidare. Så att det finns en polarisering i Frankrike. Alltså, man måste också ta den, lägger till den i analysen kring varför Charlie Hebdo kan fortsätta med sina rasistiska stereotyper. Och att det här väcker väldigt mycket avsky bland just muslimer. Att man känner att man hela tiden är i centrum för de här rasistiska bilderna. Så det är inte bara de här religiösa förståelserna som man måste ta in, utan också att det finns en rasistisk tradition som har funnits i flera hundra år, som man måste också ta i ha med i analysen. Och den kanske man tappar lite ibland. Återkommer till det, men bara det här, varför en karikatyr kan provocera så mycket. Vi hade ju Lars Vilks här också förra veckan, som ju också har provocerat med sin rondellhund. Jag tror faktiskt också just det här med i vilken kontext det här kommer. Dels har vi just hur man framställer en person som är
respekterad och älskad bland många, många människor. Att man framställer honom som hund eller man tar de här väldigt rasistiska stereotyperna. Eller i vissa avseenden där de, finns det likheter med de här teckningarna och antisemitiska skämtteckningar från 1930-talet. Om vi tar exemplet från vissa av de här teckningarna som Jyllandsposten publicerade. Så att det plus de här sociala kontexten med marginalisering, med rasism, med utbredd islamofobi och allt det där. Där har liksom förstärkt det hela. Sen tycker jag att det finns ytterligare en aspekt här. Och det är att man å ena sidan talar varmt om yttrandefrihet och grundläggande fri- och rättigheter här i Europa. Men det, vi ser också att många framstående europeiska stater, däribland Frankrike, har haft väldigt nära relationer med diktaturer i muslimska länder. Ett bra exempel det är när den så kallade Jasminrevolutionen i Tunisien startade 2010, som startade hela den arabiska vågen. President Sarkozys premiärminister var just under den julhelgen privat gäst hos diktatorn Hosni Mubarak i Egypten. Frankrikes utrikesminister sa att reagera mot oroligheten om att man skulle skicka gendarmer till Tunisien för att lära hur man skulle behandla de här huliganerna. Så att man har ju haft lite dubbla budskap. Och det är det som gör att man å ena sidan säger att de har väldigt nära relationer med diktaturer. De har behandlat människor i kolonier på ett väldigt nedvärderande sätt, slaktat tusen miljoner människor. Nu pratar du om Frankrike. Frankrike, ja. Ja, vi kan tala även andra sammanhang. Men ändå talar varmt om upplysningens arv. Men får jag fråga en sak, är det inte väldigt svårt som, tänker jag mig nu, som muslim, att hantera den här situationen där man naturligtvis fördömer terroristdådet i sig, men ändå känner att man vill så att säga kritisera handlingen som man då menar ligger bakom hela det här ursprunget, den här satiren och icke-respekten gentemot profeten Mohammed till exempel, eller hela religionen. Är det inte svårt att hantera som muslim? Jag tror att det enkelt att hantera om man förstår de historiehändelseförloppen som har skett. Alltså att man måste se Frankrike både utifrån vad de sysslar med inrikespolitiskt. Alltså det finns en väldigt polariserad debatt i Frankrike om att det finns ett civilisationsuppdrag. Den franska staten ska syssla med ett civilisationsuppdrag när det gäller muslimer. Att åtgärda dem så att de kan bli fullständiga medborgare i republiken. Sen ägnar sig Frankrike, precis som många andra europeiska länder, till krig i muslimska världen. Alltså vi har haft kriget i Afghanistan 2001 där hundratusentals muslimer dödades. Irakkriget 2003, Guantanamo, illegala fängelsen, CIA-rapporten som visar på att man håller på med att rendera människor till olika illegala fängelser runt om i världen där man torterar dem och så vidare. Så att alla de här delarna måste finnas med i analysen för att förstå den franska situationen, men också förstå att om man ägnar sig åt våld i den muslimska delen av världen så kommer människor bli upprörda och att det här våldet också kan komma hem. För jag tycker att det är väldigt svårt för en nation när medborgare tar till våld och sen massakrerar människor. Men man måste förstå de här de utrikespolitiska frågorna också för att kunna göra, tycker jag, en korrekt analys. Och det blir också det som blir för svenska muslimer en viktig del i debatten att kunna... Men jag tar tillbaka det till Sverige bara. Sista frågan riktar den främst här till dig, Mohammed. Vi har ju fått lära oss bara under de här minuterna en hel del som inte vi visste om islam. Kunskap är makt. Vad är vägen till att vi ska kunna lära oss mer och förstå vad det handlar om? Dels större kunskaper om islam, men också det här med att man måste jobba med de här utbredda islamfientligheten som finns i samhället. Men låt mig också säga tillägga att trots den här kontexten och varför de här reaktionerna kommer, så finns inget som helst försvar för de här attackerna och för de här bestialiska dåden som de här terroristerna genomförde. Så att man måste liksom skilja mellan de här sakerna. Terrorattacker, det är en sak, och att man känner sig upprörd eller kritisk mot de här teckningarna, det är en helt annan sak.